Då kör vi. Japp, sitter på cykeln och cyklar nu här i Blå lagunen. En fartyg eller ett liten båt på höger sida. Framför mig har jag bron. Och ja, det är fint här ute. Lugnt och skönt. Och fortfarande så är havet. Ja, det börjar bli lite blåsigare nu, känns det som. Men det är bara bra, vi testar micken när det blåser. Som sagt, en svan här på höger sida. Solen börjar gå i moln, tyvärr. Men det funkar en bil av. Här har vi en massa campingbilar som står uppradade här. Ja, får parkera. Campa fritt där kanske. Sen så ska jag köra ner till Europa kanske. Ja, här har vi nu lite fiskehyddor borta. En ny hamn här som vi kommer till. Och ett helt nytt område här vid Lindhamns kolkraftverk. Man ser skorstenen här framme. Vi ser om jag kommer in här på något sätt. Kanske, kanske inte. Cykelbana här in där. Ja, varför inte? Vi provar. Vi provar. Jag måste köra tillbaka snart. Så jag får lite klockan 8. Handla bröd. Tänker jag. Ja, här har vi en ny stadsdel. En liten hamn. Vackert som tusan. Det är helt nybyggt här nere nu. Det var länge sedan jag var här. Länge sedan. Ja, det är så fräscht ut här. Det är en som ska gå och bada. Shit. Ja, ja. Så man. Vi är båtarna uppradade. Det nya moderna hus på andra sidan. Helt fantastiskt. Små båtar här. Ja, det är inte helt fel. Fint. Nu har vi gjort vid hela delen här. Ja, det är några år sedan vi var här och gick. Då var det fan inte klart. Nej, nu är det bara en glassfabrik. Häftigt. Det är kul att se här var man hamnar någonstans. Ja, här är ju väldigt nära att köra ut i plåret om man säger så. Shit. Lite läskigt faktiskt att köra här. Ja, det har blivit väldigt fint. Där borta är en cykelbana också. Undrar om den funkar hela vägen. Där har du kolkraftverket. Herregud vilka hus. Oh, måsen. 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 Ja, här är cisternerna från cementatiden. Jag undrar vad det ska bli av dem. Jag har väl gått ut med förslag på det. Det är den som vill komma in.
gamla Dragörkajen. Här tog man båten till Dragör en gång i tiden. Fantastiskt. Det har blivit lyxigt och fint. Oops. Det här är en liten sån handpromenad, kan vara så. Herregud, här är restaurang, fint som fasiken. Vi hamn. En liten hamn i Limhamn. Ligger en båt som heter Klara. Så lite restaurang kommer ut här, är det här. Helt fantastiskt ju. Ja. Här kan man köra ner också, tror jag. Ser man hamnen från ett annat perspektiv. Ja, det är gamla fiskehyddar som ligger här. Förr i tiden så fiskar man, man gör väl det nu också, men ja, här är mycket båtar. Snöbåtshamnen. Ja. Mycket fina fartyg. Strandhotell där borta. Var kommer vi hen här? Kommer man någonstans här någon tur? Nej. Här är stopp. Här är stopp. Upp. Japp. Fantastiskt. Här gick Limhamns färjan en gång i tiden. Nu tog man till Dragör. Men det finns inte kvar längre. Nej, finns den inte. Ligger de uppradade, alla fartygen. Nu är det lite känsligt här. Fan kommer jag hem här nu? Jag kommer till en film i restaurangen. Oj! Verkstad. Lämnar vi småbåtshamnen och kör hemåt. Vi ska byta hand lite och titta vad klockan är. 27:29. Ja, precis lagom. Kör tillbaka till Lidl. Köpa bullar. Som de har byggt ut här. Herregud, säger jag, så mycket hus här. Men det är fint, lyxigt för de som kan betala, om man säger så. Det är väldigt tätt bebyggt här inne. Jättemycket
jättemycket hus. Här är en liten park. Trevligt, lite papper. Grönområde och så. Sen om cyklar vet jag inte, men det är inte mitt problem. Eller det är det kanske. Jag får ta ett ansvar. Japp. Solen kommer fram lite sådär. Som den vill. Men som sagt, här var det ganska fint i Linhem. Ja, nu är vi på väg mot Ribersborg. Om jag inte är helt fel så har jag kört här innan och kommer att ta på den gatan där de massa motorcyklar för och sånt innan. Japp. Trivligt alltihopa här. Att bygga bostäder. Herregud vad mycket nytt och nytt. Jag känner inte igen sig. Herrejesus. Det har blivit, Malmö har blivit fantastiskt. När det gäller, det är de balkongerna också som man byggde för ett tag sedan. Ja. Yeah. Snart så kommer vi ner på Ribersborg och cykelbanan som går mot Turning Torso. Jag ser Turning Torso där borta och genom skogen. Här är kråksången i den här parken. Så vi kan ta oss ner till Blå lagunen. Herre Jesus, vad fint här är. Jobbigt kökla. Vi ska komma ner till Blå lagunen här förmodligen. Oj, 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 jag studsar. Oj, det är så rött. Vad kan det betyda? Att det filmar. Fint om man har sådana sågspån här. Klart. Luktar fantastiskt gott. Allting blommar. Klockan är nu 34. Jag har 25 minuter på mig till Lidl. Nu ska ni skynda mig. Kommer vi ut här igen. Cirkeln är hel. Nu börjar solen titta fram ordentligt bra. Ja. Kommer tillbaka till småbåtshamnen i Linhamn.
tänkte köra längs havet. Lieberheim. Gluhav. Nej, det är Blå lagunen där. Ta varma på den i Belgien. Gupp. Ett gupp där, ja. Ja, solen tittar fram nu. Det är jättebra. Ett gupp till här nu. Jesus, my god. Ja, det är så. Ska vara så. Då lämnar vi Blå lagunen bakom oss och kör ut på Älghansfältet. Tommen tar så framför mig. Nakenbadet. På vänster sida. Ja. Oj. Lite brandrök. Jag vet inte varför. Det var lätt här. Öppna klockan 9 som ni vet. Här har vi Ribersborg. The beach. The beach. Beach. The beach. Ja, det är stranden Ribersborg. Ja. Fint. Oh my guess. Yeah. Mycket yes här. Ja, jag ska sluta filma här nu för att nu måste jag lägga på.